Till skillnad från andra matkedjor ägs Coop av sina medlemmar. Alltså alla som har ett sånt här kort. Den skillnaden kommer bli mycket tydligare den 1 december. Då inför vi en ny sorts återbäring. Så att du som medlem får mer tillbaka ju mer du handlar hos oss. Ända upp till 5% på allt du handlar. I riktiga pengar. Kom in så berättar vi mer.